Ja precis Katalina, idag ska vi testa glass från Spanien. Så nu drar du fram glassen. Som ni ser här har vi massa olika glassar. Så vi kommer ge de här glassarna ett betyg från 1 till 5. Och se liksom hur de smakar och om de är goda eller om de är lite mindre goda liksom. Så nu kör vi! Den första glassen som vi har här heter Frigo Pie, tror jag. Eller Frigopie, jag vet inte. Men det är ju den här karaktären, jag kommer inte ihåg vad den heter, finns ju i Sverige. Men det här är en glass som är typ formad som en fot. Den är jättekonstig. Det ser ut som att det ska vara typ såhär jordgubbsmak eller något. Men ska vi testa? Ja, tycker jag. Som ni ser här så har den här människan tappat sitt sin lilltå faktiskt. Så det är ju... Nej men den ser god ut, ska vi testa? Ja, okej. Okej, vem ska testa först? Ja, okej. Katalina får testa först. Ja. Här. Vad smakar den Katalina? Okej. Gott. Katalina, nu räcker det. Gäller det, Vivi? Nej, det är inte din glass. Du kan få den sen, men nu måste jag smaka. Tack. Okej, nu ska jag smaka. Vad fick du för betyg? 5. 5. Den fick 5 av Katalina. Då ska jag prova. Smakar typ en blandning av marshmallows och jordgubb. Det var en gräddeglass. Och jag tycker att de är goda. Så jag tycker inte om så här isglassar som Piggelin. Jag tycker om dem. Jag tycker det här är mycket godare. Det är den här 5 av 5 faktiskt. 5. 5. Nu går vi över till nästa glass. Då har vi nästa glass. Och den heter typ Mulatto. Och det verkar vara typ någon gräddeglass med... Apelsin i och apelsin. Choklad utanpå. Apelsin, precis. Och det står att det är naranja smak. Och naranja är då apelsin. Men ska vi smaka? Ja. Nu vill jag börja smaka. Ja. Nej, jag vill börja. Ja, den har gått sönder lite medan vi, när vi köpte den på vägen hit så har den spräckts lite här. Eller så bara jag som är dålig på att öppna glassar helt enkelt. Men den ser inte så god ut. Den ser ut som en glass, en vanlig glass liksom som vi har i Sverige. En nogger typ. Men jag ska smaka. Fast jag tror att eftersmaken förstörde nog apelsinen. För den förstörde ju typ apelsinen. Så det skulle bara varit god om det bara skulle varit en vanlig choklad. Vad tyckte du, Katalina? 5. Okej, jag tyckte att, som Jesus sa, eftersmaken förstör allt. Den var god från början, men sen kände man så här, den var bäst. Den smakar mer som apelsinskal än själva frukten. Nej, den får nog en 3 den här. 0. Ja. Var det så äcklig? Choklad var nog godare och apelsin var ju nog äckligare. Okej, vad tyckte du, Katalina? 4. Ja. Då går vi över till nästa glass då. Ja. Okej, så nu har vi den här. Vi har en liknande glass i Sverige. Men den här är mycket, mycket, mycket större. Och jag tror att den har några andra färger också. Jag vet inte, jag är inte så säker. Den ska ju då alltså se ut som en melonskiva. Och ja, den ska smaka melon, tror jag. Det hade varit lite konstigt om det var en melonskiva och sen smakar äpple, jag vet inte vad. Så här ser den ut då. Jag tror att typ så här, det är några chokladpluttar som är kärnorna liksom. Men ska du smaka först då? Ja. Skalen smakar ju äckligt. Fast här uppe smakar det jättegott. Choklad och ost smakar också gott. Det är inte äckla. Du kan äta. Du kan äta den. 4. Blod. Okej, nu ska jag smaka den då. Det var faktiskt chokladpluttar de här. Jag tycker att, jag vet inte om jag gillar, det smakar väldigt artificiellt. Alltså typ så här väldigt fake melonsmak. Typ som så här gummimelongodisar om jag har smakat de där. Jag vet inte om jag gillar den. Jag gillar chokladpluttarna. Jag ska testa smaka det här gröna skalet också. Det gröna skalet smakar typ så här mer aloe vera än skal.
Den här var faktiskt ganska så god. Jag ger den en svag 4. Jag tycker att det där skalet får nog en 0. Och sen det där chokladen får 5. Sen det där röda får också en 5. Då går vi över till nästa glass. Då har vi då nästa glass. Jag tror att det är samma liksom twister som vi har i Sverige. Men det här var en super twister. Jag tror bara att den är större. Men vi behövde köpa den liksom för att se om det är en annan twister. Och liksom den är annorlunda från den i Sverige. Katalina, ska du börja smaka? Ja. Den har faktiskt en till färg. Den har orange här om ni kan se. Ja, den var väldigt fin tycker jag. Lukta. Okej, okay, ja. Hon right to point. 5. Fast så här såg glassen ut i Sverige. Så där såg den ut, så ni ser så är det grönt där och det är rött där. Så nu ska jag prova då. Den ser väldigt god ut, så... Den var god. Den smakar som twister. 5. Båda 5. Jag tycker att den får en stark 4 för den smakar som twister. Jag är inte så förtjust i twister. Men liksom det går. Jag skulle köpa den liksom. Jag går nu över till nästa glass. Så då har vi nästa glass. Den här heter Trofa Plus. Så här ser glaset ut. Det ser typ ut som en 88 eller Magnum eller vad det är. Det står att det är peanut with caramel. Och alltså det betyder det är jordnöt med karamellsmak. Den ser väldigt lik ut Magnum eller vad den nu heter. För den finns i Sverige. Nej, den här finns inte i Sverige. Jo. Nej, men Magnum finns i Sverige. Men luktar på. Ja, men jag ska prova den då. Nu är det inte. Jag tycker den var jättegod. Den smakar verkligen karamell. Eller först kommer den här starka jordnötssmaken. Och sen kom chokladsmaken. Och sen efter kom karamellsmaken. Och man känner verkligen aromen kommer upp i näsan. Nej men den var verkligen jättegod. Jag ger den en 5 av 5. Fast men alltså den där smakar lite mer Snickers. Eller hur? Jag vet gärna, jag tycker inte att den smakar så mycket Jo, faktiskt, den smakar väldigt mycket Snickers. Om man tänker efter. God. Men den är god. Fast om ni undrar det här och Katalin så sitter hon här och äter en glass som är helt galen i glass. Det ger 5 poäng. Du då, Katalin? 7. Men nu tar vi nästa glass. Ja. Då har vi nästa glass och den här heter Negriton. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Men den ser ut som typ en daim. Den ser väldigt god ut. Jag tror faktiskt att det är som en daim. För det är som små chokladpluttar där i. Faktiskt, jag tror faktiskt att det här är en daim. Bara att den inte heter daim i det här landet. Den är ju jättelik daim om ni ser. Det är min tur att smaka då. Smakar exakt som en daim i Sverige. Smakar det typ som den gör i Sverige? Ja, jag tror faktiskt att det här är en daim, bara att de har gjort om texten och pappret. Men eftersom det står här att det är GB glass och det är de som har gjort daim, så kan jag tänka mig att det är faktiskt en så på riktigt. För det smakar exakt likadant. Men jag ger den en 5 för jag älskar daim. 5 också. Då går vi över till nästa glass. Då har vi nästa glass. Den här heter Pivet. Jag vet inte om den heter det, men det står Pivet. Så här ser det ut. Den ser ganska så god ut faktiskt. Ska vi prova, Katalina? Jo, jag tror att det är syrligt här förutom min yoghurt. Då ska jag smaka då. Den var ganska så god. Jag gör inte så mycket för såna här jordgubbsglassrutar. Jag vet inte, de frestar mig inte så mycket. Men här. Men jag ska ju få in Sverige så jag bara tagit den. Var den så god? En 5 alltså. Jag ger den en 3 faktiskt, jag tyckte inte den är så god. Men nu går vi över till nästa glass. Då har vi nästa glass. Den här heter Cubanito. Den ser ut som att vara typ en blandning mellan sandwich och typ en... Magnum. Den ser faktiskt ganska så god ut. Jag älskar sandwich, jag har inte så mycket för Magnum. Men vi provar. Så här ser den ut. Den var typ formad som en sandwich. Den var ganska så stor. Den här biten, alltså den ser ut typ som en vanlig sandwich och den här en vanlig Magnum liksom. Jag ska prova den här. Den var väldigt god. Den smakade när man trodde den skulle smaka. Mm. Den var god. Mm. Okej, nu låter vi Katalina smaka.
Jag tyckte att den får en 4. Jag tyckte att sandwichen var lite så här, men majonnäsdelen var faktiskt ganska så god. Vad tycker du, Katalea? 5 igen. Okej, då har vi nästa glass. Det är en vanlig cornetto eller tonetto, jag vet inte vad den heter. Det står att det ska vara kakao, alltså choklad. Den är extra large, eller extra large, XXL. De här finns ju i Sverige, men inte så här stor. Vi provar. Jason ska prova först, va? Ja. Ja, den var ju verkligen stor om man säger så. Smaka. Slunkar hela glassen ju. Alla händer. Ja. Ah! Okej, nu provar jag då. Åh! För mycket kakao! Smakar bara kaffe typ? Eller? Det är inte ens som kaffe smakar. Men det luktar typ som kaffe. Luktar som kaffe, smakar för mycket kakao. Vad tycker du? Fem. Hur skulle du beskriva smaken, Katalea? Jag ger en 2. Jag hatar när det är för mycket kakao. Det var så mycket kakao att det var bäst. Så god var det så det får... Det är svårt att välja för att det får ändå en 5. Så, nu har vi sparat de sista och bästa glassarna. De sista glassarna är alltså då Calippos. Och det här är Calippo Strawberry och Calippo Combo. Calippo Combo, jag vet inte riktigt, men jag tror att det ska vara typ så här. Det ska vara jordgubbssmak, vanlig Calippo på jordgubbssmak. Och halva ska vara vaniljglass. Så det ska bli spännande. Den här kan ju faktiskt få börja smaka på. Och, yay. Nu, åkte ju den här då. Det ska vi göra då, Ricky. Pappa får komma in. Gör vi så här. Så, då har vi de glassarna här då. Combo ser ut så här. Nu är det så här väldigt häftig. Och vanlig strawberry ser ut så här. Jag vill prova combo faktiskt. Den här var jättegod. Hur många poäng får den? 5. Den här då? Smaka den? Ja. Nej. Kan du laga den till Bibi? Det provar jag. Den var faktiskt ganska så god. Den smakar liksom jordgubb, strawberry. Hur smakar den? Va? Mycket! Smakar mycket? Av mig får den, Calippo Combo får en 5 och den vanliga får en 4, för jag gillar Calippo liksom, det är gott. Du då, Katalea? 5. Det var allt för oss den här gången. Nu har vi testat massa spanska glassar och vi har sett betyg. Det har varit kul, faktiskt. Och det var roligt att ni tittade på det här. Varför det här går? Hejdå!